Nu är det någon som har skrivit i chatten också. Hej, jag har inte fått fram så att jag kan se det än. Jag streamar från PlayStation 4 idag. Jag vill lyssna på de vackra violinerna. Endast chatt. Nu kan jag se chatten äntligen. Hur är det med er, kamrater? Nu kör vi i alla fall. New game. Jag är så taggad för detta. Spelet. Wanna förborsta tänderna. Okej, nu måste jag se den här. Så gullig! Lycka, blommor, små enkla ting. Okej, nu kan jag röra mig. Aj, vilket stumt hopp det var. Nu hade tentan precis släppt. Aj, aj, aj. Nu kakelöver min nu. Tavlor. Kan jag inte? Nej. Okej. Kan jag gå under bordet? Nej. Hade glömt att det var nyckelharpa. Ja. Så himla jävla fint. Jag är typ skit i knäck. Så fint. Crystal and wheat. Den går vi in i. Så jag vet inte mer än er kring detta spelet, utan jag har försökt gå in i det med öppet sinne. Så det kommer att vara mycket så cute från mig. För har ni sett någonting gulligare än detta liksom? Åh, oh, kul. Det känns som att allting är en cutscene. Jag... Gud, så fint. Oh! Butterfly! Klöver. Åh, en sån där. Åh, vad hände med mitt gun? Det tog slut.
You need more yarn. Hold R2 to throw lasso. Okay, I'm holding. Can I have more yarn? I only pick any yarn. Om du springer så hoppar du högre. Make sense. Jaha, förlåt, L2. Kan man dra i sin egen svans liksom? Så kan jag klättra upp här då eller? Ja. Press X to jump across the gap. Ta tag i den. Och sen dra mig upp. Please. Sådär. Här är två. Woo! Nästa! Ytor som glittrar kan gå och klättra på. Use the left stick to climb. Oj, det var väldigt subtle glitter alltså. Yeah. Nej. Tada! Är det inte att jag ska kunna klättra där? Press! Där ja! Press fyrkant! Aj! Knut! Men nej! Så! Och sen... Så kul, jag bygger en liten bro. Fågelungen! Okej, jag antar att jag ska göra en till bro här. Så knyt fast där. Knyt fast här. Och sen en bro, bro. Ah, äppel! Remember your lesson? Oj! Gör en knyta! Så! Okej, sen nästa då. Så. Håll en två, ni just det där stick. Okej. Okay. Yay! Heaving myself down. Hallå Soggy, hallå Pra. S-
So, Blind Dog Fulton, hey! So are you liking this game so far? I just got done with all the button secrets. I will be talking in Swedish, so, well, I can answer you. Fear the warming light. It means that you start to quit and come back to this level, okay? Här kan jag knipa en rosett. Äpple! Och vatten! Kan jag lasta? Oj, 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 oj. Jag antar att det inte får bli blöt för ett garn som är blött. Nej! Mår inte bra! Sluta! Öppna dig! Jag är inte! Johnny! Skynda upp dig då! Skynda dig! Så! Yes! Jack! Ska grab objects, okej? Okay? Ta äpplen. Jaha, här har vi också en. Oj! Ska jag ha fler än ett äpple? Jag antar att jag behöver äpplena för att de är över. Pitta, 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 pitta! Så fin grafik, säger jag för jag. Jag håller med. Tjena Sakrid, välkommen till chatten. Hoppas ni går bra allihopa. Jag har aldrig sett någonting finare i den här stilen. Jag älskar när man är liksom liten i spelet. Och ser hur stora äpplen är. Som har ju ett halvt äpple hög liksom. Undrar om jag kan komma över nu. No, Johnny, what the hell? Stop it! Stop! Johnny! Oh, tack. If you ever get stuck, hold neråt. Okej? Okay? Yay! En trappa. Är det någonting? En spak? Okej. Jag ser att det ramlar ner. Klingeling. Åh, min mormor hade en sån här... Oj. En klocka som hon ringde när man skulle in och äta. Klocka upp lite. Jaha, jag har för lite garn. Har jag missat någonstans? Kanske ska jag gå under först. Där är en pistol, ja. Och sen... Fick jag mig en gång? Kan jag klippa upp här? Kan du inte förlösa mig? Jag måste sitta där, okej. Okay. Okej, vad fan gör jag nu? Jag ramlar ner. Ah! Jag fick en sån liten knapp!
Okej, då var det bra att göra med det. Kan jag klättra upp här då? Sådär. Sovros! Och så fin. Jag tänker på Petson. Jag vet inte varför. Petson och Vindus. Så, mer jobb. En cykel. Kejering! Det är säkert bra till någonting. Jag ska säkert ta mig över här. Nej. Kan jag hoppa? Kan jag? Ska jag inte öppna den? På något vis. Sådär. Mot oändligheten! Och vidare! Åh nej! Så gullig. Den är tesa knapp. Det får den. Läs upp. Kan jag styra vasset eller? Rip, han kraschade. Ja, nu ska vi se. Har jag missat någonting? Jag ska göra. Aha, där ser ni en liten sån där rosett i trädet. Sen upp. Oj. Knyta. Så. Och sen kan jag inte klättra upp honom. Har inte riktigt svinget inne. Fan. För helvete. Jag höll på att säga pip. Det var ju det jag sade innan. Kan jag inte kunna. Aj. Titta, jag splattrar benet. What's wrong with me? I love you, Yoni. Ska jag inte svinga mig på något jävla vänster här? Och sen skjuta ut sådär och knyta här så att det blir en liten sådär. Ding! Jag var så upptagen och skrattade på hans ben. Öppna då för fan. Lite fast. Och sen upp. Och sen. Åh nej. Nu ska jag. Ding! Nej! Åh nej! Jag dog! Fuck!
Stackars Jarny. Ska se. Hur fan gjorde jag nu? MVH har redan glömt. Så. Knyta. Och sen svinga. Oj. Svingigt. Magister. Så. Upp. Knyta. Fjärna upp. Knyta. Och sen... fjonga upp, hänga lian, håller på att säga. Nej! Ska jag liksom... Nej! Åh, gud! Save myself! Är det ett stycken tittare? Är det någon slags rekord eller? I alla fall när jag streamar. Men kan jag sluta hoppa rätt ut eller liksom bara tappa taget? Ah. Kan jag svinga? Sådär. Upp. No, hoho. Det är svårt allting ska vara. Jag är så rädd att ramla ner och dö igen. Jag vill inte se den scenen. Sådär! Nu händer någonting. En liten person med barn i trädet. Jag träkar jag. Där räckte jag undan en finger. Megan! Hur känns det dagen efter att ha ärvt jorden, tror jag? Vad menas med det? Jag gillar hur uppstudsigt han springer med armarna. Han bara, ja, okej. Nu knyta. Så. B. Så, då ska jag säkert ta med den här någonstans. Från infran. Så. Dubbarna! Åh, sen där grävskopor, fy fan vad de är awesome. Do you want to eat? Oh, so cute. Jag bara tar min kloss och går. Jag tänker det behövs väl säkert någonstans. Aha. En sten. Okej. Någonting jag missat någonstans. Kanske skulle jag ha gjort någonting i farten här. Jaha, kanske ska klossen bara ligga som en ting så att jag kan ta mig över. Sådär, ligg där.
Kunga. Lite fast. Se om jag kan göra någonting med det. Inte svinga mig. Grevskopa. Grevar. Fysik pusselläket 2004. Jag får ju för fan ingen fart. Kan jag liksom inte bara dra den här med mig? Här, nu jäklar, nu är det fart. Sådär. Oj. Men gud vad mörkt det blev. Fan. Fortfarande pretty då. En till kloss. Ska jag knyta? Okej. Där med klossen. Allt i något. Och vad ska jag här uppe göra? Lasso! Jaha, jag skulle ha satt den sådär, ja. Okej. Okay. Make sense. Knyt. Rosett. Kan ni göra en rosett? Oj. Vad fan. Måste jag knyta lösa? Fuck, den ramlade ju ner. Ja, ah, okej. Okay. Så. Nu är det en hel lång lysande liten tråd. Det kanske inte räcker bara för den. Oj, oj. Ah! Fan, det är skitknäck. Åh, nej! Johnny! Vad gammalt det ser ut. Titta vad jag hittade. Jag fick en trofé. Som jag sätter på en bok i huset. Okej. Okay. Tistlar och bös. Tänker låta er läsa själva. Var det allting? Jag tror jag kunde bända. Så är jag. Det är en viss hus som en sommarstuga eller något. Och hur de klättrar i träden. Och där är grasskopan! Och träkorgen! Och så rosen och allting är med. Väldigt gungan. Inspirerat. Mm, så fint. Jag älskar klöverblommor. Fan vad fint. Men vad händer med tanten?
en av fem secrets found. Så att det fattar fritt secrets, okej. Okay. Jaha, jag får inte gå in i den, men den här kan vi in i. The sea. Krabba! Åh, skogen. Älskar att leka i skogen. Ja, just det här med skatorna som kraxar eller vad det är. Jag kan inte skåla nu. Fyra stigen, 5 kilometer. Träbänkar med mossa på. Hur ska jag nå den där? Kan jag... Ah! Oj! Berk! Oj! Måste hålla in samtidigt, verkar det som. Lite speciell kontroll. Sådär. Så ser jag att det är en där uppe. Så att jag ska knyta här. Och sen... Kan jag... Det gör det inte, nej. Nu får jag klättra upp igen. Kan jag aldrig räcka dit? Kan jag sätta den? Tänkte jag man kunde sätta den i röret eller någonting. Aha, jag kunde klättra upp här. Okej, då var det inte så konstigt då. Undrar om jag måste... göra ett hopp härifrån nu eller? Att annars kommer garnet hinna ta slut för att jag kan dra det runt kikarna. Tänker jag. Så. Sen då. Okej. Svinga mig lite. Svinga mig rakt in i en vägg. Jag kommer inte in där. Bury mine, smultronställe, okej. Varför i helvete kan jag inte hoppa ner då? Vad är det för fel? Åh gud, okej, jag ska göra det. No wonder då. Sorry, lies. Så. Knyt. Och sen ska jag kunna hoppa så här. Hi. Så, knyt. Sådär. Så. Okej. Jaha, nu är jag knäppt där.
sen... hit. Och så knyta. Så jag får en... Pjong! Mer garn. En drake! Hej! Yay! Jaha, jag skulle ha styrt, eller? Jag är så van att allting som ser ut som här är en cutscene, så jag bara, okej. Okay. Kan inte vara den enda som har gjort sådär. Åh oh, nej, akta! Akta träden! Fan. Oh. Oh, jag är med dit. Oj. Vitmossa. Eller vad det heter. Det är väl en slags lav. Kan inte äkta termer för detta. Men nu ska våga fira mig ner här. Kolla, jag är en träklättare. Ska jag inte ner hit? Jo då. Den vill jag ha. Kan jag passa ner den? Har för lite, det låter jättekonstigt. Ta ner den för helvete. Så svingar det. Ah! Hjälp! Dö, inte tack. Måste få lite mer garn. Sådär. Nu kan jag ta mig ner säkert. 4-5 kilometer. Den musiken är fantastisk. Kotte! Jag missade en kotte. Alla måste med! Kotte! Åh. Sådär. Alla kotte med. Här. En kratta. Okej. Aj, akta mig. Krabba. Åh, gud. Tråd. Okej. Hej ho. Damn. Jag har med dig. Klara mig alltid. Oops. Hej. Stackaren. Slog sig.
precis här. Ska du kan dra lite? Bra! Så ja. Där en liten. Gud så fint. Oj. Jag råkade trycka paus. Ska jag börja hoppa ner här eller? Det känns lite farligt. Men okej. Okay. Okej, okay, det var lugnt. Vad finns här då? Kanske finns en liten secret. Hello, secret! Ah, it's a button! Where can I have it? Ah, jag måste ha den. Måste samla mig bokstavligt. Tala. Öppna! Varför är den här här? De har ju det att fick slut på dem. Knyt av. Like why? Nu hoppas jag att det räcker. Kom igen, ja, nej, jag vet att du klarar det. Ah, det är ju fan lika kort. Finns det inget till? Där är jag. Ah! Okej, okay, jag behöver mer gång. Hur fan ska jag våga detta nu? Fantastisk musik. Där är en till knapp. Oh, nej, Johnny, no, klättra. Ah, snarling kommer. Okej. Okay. Akta dig. Så, och sen svinga dig. Okej, okay, sen då. Drömsa inte. Knyt loss den här. Klapp. No! Jag skämmer sig ihjäl och drunkna. För helvete. Det kanske jag inte får. No! No! Ah, okej, okay, tack. Hjälp. Okej, okay, jag måste gå runt. Det är så blöt.
Okay, my body's ready. No! Jag ser det för vattnet, jag vill inte dö. Öppna det! Jag blir så ledsen när jag dör. Åh, oh, gud, jag dör direkt igen. Nej, ah, jo. Fuck my life. Ta mig fan. Så bråttom. Ja! Yes! Klara! Men nu ska jag nå den där uppe. Kan jag klättra på tjena? Jag har glömt hur jag klättrade på saker. Kanske kan jag dra de här lite. Okej. Okay. Aha, det gjorde jag att jag kunde nå den. Jag ska... Åh, röva, röva! Vad säger ni i chatten då? Offer har massa garn att göra svans av, men aldrig orkat. Hur ska du göra svans? Rövar överallt. Och rövar överallt. Åh, oh, jag är så rädd när jag ska svinga mig. Nej! Det gör ni! Okej. Gud, jag är så rädd. Vad fan ska jag? Hur menar du om jag ska göra det här då?
Klant Asche. Har vi någon nya tittare den här streamen? Oops! Jag hamnar här, ja. Shit på fritt. Öppna dig. Shit. Kan jag inte... Men gud, hur ska jag någonsin... Jag går tillbaks här och knyt här nu. Så. Kan jag... Så. Jag vågar inte ta den där knappen, men jag kommer bara ramla ner. Not worth it, typ. Pjam! Åh nej, en... Trut! Är det inte det? Äntligen lite mer gång. Tacka. Håll truten! Tack! Krabban tar den! Så jag kan hoppa på den. Oj, oj, oj. Oj, oj, förlåt. Krabban vill ha mat. Åh nej, inte krabba. Hoppas den inte är på mig. Vad gjorde den här maskinen? Okej, jag behöver ge den krabban mat också. Knyter här. Och sen knyter vi här. Sådär, och sen drar jag med den här. Nöjd att få lite mat. Den bara njam, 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 njam. Okej. Okay. Jag antar att jag kan fjonga vidare upp här. Fjong! Ett till minne. Jag klarar mig. Men vad fan är det då? Jag vet inte. Men! Ena gången dog jag inte. Andra gången... Okej. Okay. Bra jobbat. Tsunamivågen. Så. Och sen... Upp här. Knit. Jag skulle såklart ha hoppat så här. Sen putta ner det lilla flötet. Eller vad det nu är. Grej och moj. Yeah, surfing! Balansera. Jaha, jag tycker jag skulle...
Torno! Åh, oh, tack gode Gud. Sänk knyt här. Åh! Oh. Jag ska dra med den här. Jag har vattentemplet all over again. Ah, jag ser det! En liten spik. Åh, oh, nej! Nej, att jag gjort i onödan! Fuck! Okej, men nu vet jag i alla fall vad jag ska göra. Upp här. Putta ner den där. Putta in den under. Oh! Det räcker inte riktigt, eller? Så. Vad är det här som jag puttar upp? Fattar inte riktigt. Det här. Varför ska jag knyta här då? Ah, ja. Okej, okay, I do need it. Hoppa tillbaka, upp. Åh, oh, gud. God. Kan jag inte få den här att hänga med? Det ser inte så ut, nej. Hur ska jag göra här? Upp. Putta. Har ni förslag på vad jag ska göra med liksom den här ifrån sen? Fattar jag inte det. Okej, okay, såklart jag måste dra den så här. Nu kan jag få med den. Eller? Kom igen, lilla grej. Dra då för helvete. Okej, jag måste putta den. Tänk att jag har brytit spelet nu. Nej, klättra nu. Så. Och så putta det. Putta. Så. Surfing USA. Så där, äntligen lite mer gång. Till krabba. Som är krabbig. Ah!
Dra tillbaks. Så att du hamnar i buren. Ska jag inte kunna dra det här helvetet? Så. Kitty! Krabban är inlåst. Sådär. Vad fan är det här? Okej. Vad är det ens? Nej. Okej. Jag måste fånga den i farten. Fånga den i farten. Mer vatten nu, tack. Ja, här var ingenting. Gång. En till krabbbur. Åh, oh, hjälp. Oh my god, så mycket krabba. Krabba, krabba, krabba. No, krabba. Verkligen dödsdöd över honom. Krabb. Jävel. Antikrabbpartiet. Nu. Tänk på våra barn. Skjut dem. Släpp ut mer och mer. Kan inte vara lösningen. Antikrabbaktion, ja eller hur? Propaganda. Kan ju tolkas som man ska skjuta barnen i och för sig. Och för, det var meningen. Det var det som är det roliga. Att skjuta barnen. Nu ska vi se. Hopp. Men fan. Så. Över. Kan inte. Kan man inte knyta fast den? Så. Knyta. Aha, så enkelt var det. Fysik.
Så fin musiken blev. Eller liksom ännu finare. Just det, jag måste knyta. Sådär. Vad är det här? Lordons fik, eller? Aj, aj. Nu ska jag komma upp och... Sådär. Nu är det farligt. Åh, en knappis. Nu man kan sätta igång motorn. Ja! Sätt segel! Okej. Vi måste ju ner i vattnet. Hur får jag av den här? Inte här i alla fall. Sakret sitter och ritar. Jag vill också se vad det ritar för något. Okej, jag behöver hoppa in i propellen. Åh nej! Så som du sprutade blod! Lille Jarny. Undrar om min hittade knapp också är ogjord nu. Ah, yes. Så. Och sen pjong. Pjong. No. Oh, gud. Okej, jag klarar mig. Så. Knyt. Och sen. Dra i den. Kom igen. Nu är den igång i alla fall. Men hur får jag igång det? Hur får jag, sänker jag ner båten liksom? Åh gud, i himlen. Knyt loss där, men fan. Eller måste knyta så att jag kan... Mm.
Tala in det. Tala in någonting. Du ska kunna dra i motorn så propellen skär av repet. Men första gången jag gjorde det så satt motorn fast. Vilket rep ska den skära av? Mitt eget. Eller menar du här som sitter precis med det? Aj, helvete. Det som båten hänger i, hoppa på båten, starta motorn och dra i motorn. Var det dra i motorn? Okej, jag ska försöka. Nice, bra sittat, Steph. Tack för hjälpen. Yeah! Den knappen var tagen. Starris. Du ska kunna dra i motorn så propellen skär av repet. Hoppa på båten, starta motorn och dra i motorn. Okej. Yay! Åh, oh, där är Fyris också. Åh, oh, så gullig. Han såg det som en klappa händerna. Han bara, yay! Vi är i land! Yay! Stötting. Fyrskärets båtklubb. Livboj. En liten fisk. Klappa fisken. Till i vårt lilla album. The sea, some places lie far, far away from all worries, all troubles. They are treasures. Okej, bläddra framåt. Och där är den draken som jag flög på. Och små, inte strusslagar och inte maskrosor. Vad heter de där? Maneter och krabbisar. Okej, den var för guldig för att tycka anti-crab team. Och en båt och lilla fisken, garnfisken där. Sen är någonting vi inte vet. Har den här lilla tavlan bytts på här? Det var ingenting, det var helt brunt på den tavlan.
Nu är det lite mer. Den här som står bredvid alltså. Nu är det lite mer ifritt i... Men det finns någon liksom hemlighet här omkring. Som jag kan... Kan jag inte prata upp det? Swing it. Jag vill upp till den här kaffe... vad heter det? Kaffekvarnen? Och där kör jag knarra! What does it mean? Ah, kolla, I found secrets. Mountain trick. Okej, jag antar att den senare banan, för jag får inte välja den nu. How much is enough? Down in the hole. Okej, jag kan inte gå vidare till nästa rum, eller? Off the rails. Det verkar vara en hel del banor. Jag vill in dit. Vad får den för? Vad kallas den här typen av byrå som man kan stänga igen så här? Sekretär? Heter det så? Bra, nu får du ge dig med dina... sexskämt. Och så den här typen av... kamin är ju... superklassisk. Sekretär. Bra, kan du sluta ha versalparty eller? Nu vill jag svinga mig till kaffekvarnen. Jag vill verkligen... att det ska hända någonting med den. Kan bara daska min... lasso. Jag kan inte komma åt den. Jag försöker få en titt på hur det ser ut utomhus. Vad för typ av miljö det ska vara i. Det har ju sett väldigt vackra hittills. Och krabbor och sjön och... kamin, grejsmojs. Sekretärer. 633. Har ni varit i vad heter han? Dan Andersson stugan. Losa stugan. Secrets. Nästa är Barry Meyer. Men jag känner så här att vi tar det nästa gång. För att jag har haft en lång dag. Och känner att jag behöver lite av kvällen innan jag måste lägga mig också. Så lägger mig tidigt och sånt. Jag vill tacka så mycket för att ni har sett, tittat. Ni har startat... Unravel. Jag hoppas att ni ser när jag kör nästa del. Får se vad som gömmer sig i skogarna här omkring. Hittills är det awesome. Superfint. My god.
Men glöm inte, om ni tittar för första gången, att prenumerera så att ni inte missar när jag kör detta nästa gång. Eller någon annan i kamrater till när jag kör någonting awesome spel. Vi kör diverse olika spel och vi är väldigt snälla och glada i chatten också om ni vill joina oss. Fint att du kom in på slutet, säger Egon. Solkvast. Sorry, Egon. Jag är ledsen, jag hoppas jag kan köra längre nästa gång. Så ni får ha det så bra allihopa. Så ses vi faktiskt nästa gång. Och glöm inte att följa oss på Twitter. Det heter Kamratpatrullen. Ha det bra allihopa. Hej då! Från mig och Jarny.